Då har vi hittat PO från Göranssons maskiner där i Vimlet på deras maskinvisning. Det är bra med folk här. Det är det, tackar. Det är ju riktigt bra faktiskt. Det har blivit lite tradition det här i Staffanstorp med den här årliga visningen. Så det drar mycket folk, så det är riktigt skoj. Tal om tradition, du har varit här ett tag nu. Ja, det är väl inne på 12:e året nu. Så det har blivit några år. Du trivs mest, tänker jag. Jag trivs, absolut. Och det vågar inte säga annat. Nej, jag vågar inte säga annat. Och det är, men vi har haft kul. Vi var bara jag och Anders från början, men sen har det vuxit företaget. Och det har, man har följt utvecklingen, så det har varit riktigt kul. Och en fantastisk resa. Och flyttat för, det är väl tredje eller fjärde gången jag är med om att flytta lokalmässigt. Men nu har vi ju verkligen landat rätt, så att säga. Ja, otroligt fina lokalen nu. Ja, nu trivs det riktigt bra, så det är skoj. Båda gott för framtiden. Ja. Vi står ju med en Kubota-maskin här bakom oss. Hur länge har ni samarbetat eller sålt deras maskiner? Kubota har vi hållit på med sedan 2017 med maskinhussamarbetet, och det känns ju riktigt bra. Fina maskiner, världens största tillverkare och minigrävare. Så det är ett märke vi alltid har respekterat sen innan när vi var, så att säga, konkurrent med dem. Riktigt kul att ha det i huset. Japanska kvaliteten är ju absolut bland det bästa som finns. Så det har tagits emot väl här av era kunder och fått ut en hel del maskiner? Det tycker jag. Det tycker jag verkligen. Vi har väl plockat våra marknadsandelar som vi har hoppats på i Skåne här. Vad ska man säga? Framförallt nu förra året sålde vi väldigt mycket av denna modellen. Vi tittar på RKX019. Ja, vi kan väl kolla lite vad det är för modellen ni valt att ta in här i visningshallen. Ja, KX019 som sagt är ju så att säga en maskin i bilsläpsklassen, om man säger så. Stor rymlig hytt, en stark maskin, väl tilltagen i dimensioner när vi tittar på bussningar och slitagedelar. Kubota är ju kända för sina motorer, där behöver man inte prata vidare om det. De är ju fantastiskt driftsäkra och bränslesnåla. Så här, vi hade kampanj i fjol och det blev väl troligtvis en kampanj här nu i vår också, så att kör vi precis som här med rut och tilt och tre skopor, och det gick väl hem förra året, en uppskattad maskin. Bäst man kommer hit idag eller imorgon och ställer sig i kö för den. Lika bra det, kanske redan idag slå till, det är det allra bästa. Ja, det tycker jag, goda hamburgare fanns det med. Absolut, absolut, annat gott. Ska vi kolla vidare på storebror? Det gör vi, kan snedda över 57an. Är det en ny modell eller har den funnits med ett tag? 57an har funnits med rätt många år faktiskt. Och här kommer faktiskt en ny modell, fick vi reda på nu, som kommer att heta KX060 i samband med steg 5-modellen, så att säga. Är det den största förändringen, tror du? Där kommer ju bli lite förändringar, så att säga, på hytt och sånt där också. Vi har inte fått se maskinen live än, utan den kommer framåt sommaren i samband med steg 5-bytet på motorer då. Och detta är ju också en av de modellerna som säljs mest i Kubotas segment. Det är en volymmaskin för det. Ja, det är det. Det, är det. Så att 16-klassen där är ju, känns som den växer hela tiden, det segmentet faktiskt. Många som går upp kanske för 3,5 och lite längre upp så landar man här. En bra komplementmaskin kanske också till de större firmerna som även har större. Absolut är det så. Det är det definitivt. Så det är ett stort segment och en viktig modell för oss. Ja, och den har en storebror med här, ser jag. Den har med sin storebror. Vi kan väl tassa ner att det kan... Eller stora syster, som det var sådana. Precis, det kan vara det. Som sagt, vi har en 8-tonare. Väldigt stark maskin. Tittar man på, man säger, brytkrafter, de olika, så ligger den högt till, så att säga. Den är väldigt stark. Samma där, Kubotas motor givetvis. En relativt stor motor på runt 65 hästkrafter. Finns nu i steg 5-utförande redan. Ja, men det är med andra ord, den är redo att brukas i många, många år. Den har alla uppdateringar. Det har den, det har den. Och den är ju känd för fantastisk hydraulik. Den är väldigt, svarar väldigt snabbt, kan man säga, på spakarna. Det behöver inte göra så stora utslag, vilket många maskinister uppskattar, så att säga. Idag, imorgon alltså, och alla andra dagar också naturligtvis nu öppet. Men kom hit och titta på Kubota och ert övriga utbud. Absolut, vi har ett stort sortiment. Vi har ju breddat oss med åren här, så att säga, för något som passar alla. Och framförallt de japanska spelarna är vi väldigt glada för. De är ju väldigt kvalitativa. Och som sagt, Kubota är ju störst i världen på minigrävar, så de vet ju vad de sysslar med, så att säga. Så det är riktigt kul att sälja faktiskt. Ja, det förstår jag. Tack så mycket. Du ska få fortsätta att vandra dina kunder. Ska inte vi störa mer. Tack så mycket. Tackar, tackar.